Du har väl åkt buss förut, eller? Absolut. Jaha, har vi bokat säten, eller? Prata inte med någon, rör ingenting, slicka inte på något. Håll dig borta från nödbromsen. Jag heter Anki. Har du flugit över ett stup med den här grejen? Får jag prova? Jag heter Anki. Titta, en hund! Och den har rosett! Har den knutit den själv? Stanna bussen! Det var en jättefin rosett. Förlåt. Det är lugnt. Men hörni, vi kan gå härifrån till Laibans. Genom den otryggaste delen av stan. Då får vi springa då. Först en bit. Fel håll. Oj! DuckTales på Disney XD.